Hallå allesammen, så idag så är det nyttårsafton. Jag har varit så heldig att jag får både lägga ut video på nyttårsafton och på julafton. Och den här veckan så är det nyttårsuka. Och sånt som sist uka, när det var juluka, så ska jag inte göra något speciellt den här veckan heller, siden det är nyttårsafton idag. Så jag kommer egentligen in bara in för att önska er ett riktigt gott nytt år. Daily Vloggers TV kommer till fortsätta i 2014, det är i alla fall planen, och jag är otroligt tacksam för att jag får lov att vara på detta här, så ja, jag hoppas att ni har en otroligt gosig kväll igen och att ni firar det nya året på en fin måte. Jeg skal i hvert fall kose meg masse i kveld, og håper dere også gjør det, og få en fin feiring av det nye året, så snakkes vi i